I den här genomgången ska vi förenkla uttryck och då börjar vi med A. Och då här gäller det att titta på tecken innan parentes. Då har vi 6A minus 2A plus 1 minus 3A plus 2. Först innan vi tar bort parenteserna måste vi kolla, har vi minus framför parentesen, då ändras tecknet in i parentesen. Och vi har minus framför båda parenteserna, så här måste vi ändra tecken. 6a minus 2a minus 1 minus 3a minus 2. Här ändrar vi plusen till minus när vi tar bort parenteserna. Nu ska vi förenkla det här. Då har vi 6a minus 2a, tecken innan hänger ihop. Så 6a minus 2a, det är 4a minus 3a. Så då får vi a kvar. Och sen har jag minus 1 minus 2, då får jag minus 3. I B-uppgiften, då så har jag 3x minus 2. Sen har jag minus, parentes igen, x plus 4. Och så har jag minus, en parentes igen, 2x plus 6. Minus framför den här parentesen, då ändras tecknet in i parentesen. Och minus framför den här parentesen, och då ändras tecknet in i. Nu tar vi bort, här står osynligt plustecken. Så 3x minus 2 minus x minus 4 minus 2x minus 6. Nu kan jag börja förenkla. Då har jag 3x minus 6. Då får jag 2x minus 2x. Då har jag inga x kvar. Sen har jag minus 2 minus 4. Det blir minus 6. Minus 6 minus 6 blir minus 12. Tänk tallinjen så här. Om jag har nollan här. Minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6. Sen ska jag gå minus 6 steg bortåt till vänster om på tallinjen och då kommer jag hamna på minus 12. Så tänk på det. C-uppgiften. Då har vi 11x minus en parentes 4x minus 3y. Sen har vi plus y minus 2x. När vi tar bort parentesen så har vi ett minus framför den här. Då måste vi ändra tecknet inne i parentesen. Den andra har ett plus framför, så där händer inget. Så 11x minus 4x plus 3y plus y minus 2x. Och då har vi 11y minus 4y. Då får vi 7y minus, inte 2 utan, jo, minus 2x. Så då hade jag 7 x minus 2x, förlåt mig, 7x minus 2x, då får jag 5x. Och sen har jag plus 3y plus y, då får jag plus 4y. Slutligen ska vi titta på D-uppgiften, då får jag skriva lite där. Då har vi 4a minus b, sen har vi minus, en parentes, 2a minus 3b. Och sen har vi minus, en parentes igen, 7b plus a. Börja med att titta, framför parenteserna har jag ett minus, då ändras tecknet inne i parenteserna på den första, andra och tredje parentesen. Nu så tar vi bort parenteserna, 4a minus 6, eller inte minus 6 utan minus b ska det stå där. Och sen blir det minus 2a plus 3b. Minus 7b minus a. Och nu lägger vi ihop de här 4a minus 2a. Då har jag 2a kvar. Minus a. Då har jag a kvar. Och sen har jag minus b plus 3b. Då får jag plus 2b. Minus 7b. Då får jag minus 5b i denna. Så a minus 5b i D-uppgiften.